Just det, den här då. De här episka som Johan gillar. På väg nu. Uppgraderad. Men har fortfarande inte värmeknapparna. Nya röda knappar. Ja, det är så fint. Istället för de äldre gröna. Den här kan man göra tystenklart trick med. Den här är ding dong. Ja. Av hela vägen så extremt mitten här. Vad är det riktigt för ljusare? Bytt ut knappen och installerat röst och ny styrning. Fyra tror vi på samma. Ja. Plan 9. På väg ned. Vänta, tryck på knappen. En gång till. Ja, vi kan hålla på sådär hela dagen nu. Nu går det. Vi vinner en batteri där sen slut. Och jag har fortfarande tre staplar. Vad är du då? Tre. Jag har bara en stapel kvar. Håll listan nu tills motorn. Så. Nice. Fint kör. Nu är det där som någonting. Jag ska inte sparka på det. Kanske vi aktiverar en annan våning. Ja, ja. Kanske du öppnar. Plan 4. Ska vi ta en annan? På väg ner. Stack.